Äntligen lite golvyta igen. Typ bara kört så här 15 gånger idag. Nästa gång jag får en sån här idé som att det är bara att flytta, inga problem. Påminn mig om det här då, för det här är jäkligt jobbigt. Men skönt. Vi ska bara bestämma oss vad vi ska ta med också. Wish me luck. Så jag ska försöka få med så mycket som möjligt av det här. Nu har jag inte ens gjort i ordning necessären. I den väskan och den väskan. Ja. Och det här också. Vad säger du Pikachu? Vi fixar det här, eller hur? Eftersom jag inte åt något godis fram till julafton så har jag en hel chokladkalender kvar. Som går ut om 2 månader, så då måste man ju offra sig. Märka upp där innan man åker. Aldrig ätit en hel chokladkalender förut. Ny upplevelse hela tiden. Okej, det gick inte. Kom upp efter halva. En dag imorgon också. Det var jättemycket. Det var så mycket att göra att jag liksom glömde bort att gå och lägga mig. Det är kanske dags nu. Det börjar i alla fall se någorlunda bra ut här. Och jag tror faktiskt att jag får plats med allting. Wow! Det vore ju så gott. Ska vi bara få bort 3 vänner. Sen kan vi egentligen typ slappna av och sätta oss på plan. Yay! Godnatt. Okej, bara från ena sekunden till den andra så börjar det bara snöa som tusan. I like it. Hej då lägenheten. Vi syns igen i juni. Man får banne mig ta hand om mig. Annars blir jag väldigt arg. Älskar det stället. Nu skulle jag vara med de här istället. Det blir nog bra det med. Okej. Okej, nu är jag framme och jag har ätit med dem som jag hyr av. Jättetrevliga. Jag fick en väldigt present. Canadian gloves. Cuties. Det här är mitt rum. Ganska litet och ganska högt. Så här är toaletten. Yay. Det visade sig att det var ett litet missförstånd dock. Men hon sa till mig att ska inte glömma nyckeln. Fan, när dörren låser sig ut. När hon sa till mig att du kommer bo med 2 killar så trodde jag att andra var tjejer. Men det visade sig att det inte är så. Utan tydligen så bor jag med 4 killar. This is going to be awesome. Här har vi någon slags här städutrymme. Jag vet inte vad det är. Här har vi köket. Dina mamma. Mikro. Yes. Här är vardagsrummet. Alltså det är så här liksom lite slitet och lite väldigt grabbigt. Men ja, så är det. Och här har de andra 2 killarna. De är inte här än så jag är själv. Tydligen så röker den ena killen gräs. Och det är tydligen inget konstigt. Vi får se vad det här är för snubbar när de dyker upp sen, men herregud. Lite killar klarar man väl av. Det löser sig. Nu ska jag i alla fall sova. Jag är jävligt trött. Jag ska bara försöka göra någonting med bäddat och sängen här. Så vi ses sen. Make this pretty! Yay! Nu har jag haft min första dag på. Jag har träffat alla andra utbytesstudenter.
Det var supertrevligt. Jag träffade 3 pers från det universitetet jag kanske ska plugga på i Korea. Superkul. Och det ska bli mycket kul imorgon när jag ska gå till skolan. Men jag vet inte vilka kurser jag har än, för det krånglar med mina kurser, så vi får se hur det går. Men i alla fall 5 kurser kommer jag läsa. Frågan är på vilka. Det eviga tjatet. Jag träffade en norska idag och sen så träffade jag umgicks jag väldigt mycket med en tjej från Sydkorea och en tjej från Nederländerna och en tjej från Frankrike. Så det var kul. Träffade även lite killar från Hongkong och sådär. De 2 från mitt eget universitet, de är supertrevliga. Men träffade 2 svenskar från Kalmars universitet som var jättekul. Så overall, good day. Men så trött nu. Okej, saker jag har lärt mig om Kanada. Nummer 1, de tar väldigt bra hand om sina studenter. Om man har dåligt med pengar så kan man kontakta ett ställe där man får ett matpaket levererat till sig så att man klarar typ 3 dagar till nästa dag och sådär. Supercoolt. De har även studenter som jobbar med att följa studenter hem på kvällarna. För att man har kurser som slutar klockan 10 på kvällen ibland. Jag har en som slutar 9:30. Kul, 7 till 9:30. Bra där, bra tänkt. Böcker här är däremot svindyrt. Det kommer att kosta mig typ så här 2000 kronor per kurs att köpa nya böcker. Och jag tar 5 kurser. Alltså det är 10 000 kronor i böcker. That's just insane. Förhoppningsvis behöver jag inte alla böcker. Jag hoppas bara på det. Shit. Nu har jag i alla fall träffat 2 av mina rumskompisar. Den ena träffade jag i morse. Det var lite kul. Jag stod och gjorde frukost och han kommer ut i typ bara kalsongerna och inser inte att det är en tjej här inne. Så han bara tittar på mig och bara: är du den nya rumskompisen? Han fick ett väldigt så här konstigt uppvaknande i morse. Men nu har jag träffat honom. Han var jättetrevlig också. De är ganska ointresserade av mig allihopa här. De är typ så här, ja, den där konstiga svenska tjejen som bor här. Och se om den löser med tiden. Men än så länge är jag nöjd med det. Det betyder att jag får väldigt mycket fritid. Men jag hänger mest med mina andra utrikesstudenter. Exchange students. Ja. Jag har en tjej från som jag hänger med som är från Sydkorea. Och sen har jag några fransyska. Det är kul. Pratar mycket så här kulturella skillnader. Norsk också. Jag har en norsk som jag faktiskt kan prata med. Det är 2 svenska tjejer från Kalmar här också. De är också helt okej. Bara så ni ska förstå hur kallt det är här just nu. Mitt Lypsyl när jag var ute, försvarets hudsalva, frös. Alltså, går inte att få ut någonting. För det är helt fruset. Man tycker Sverige var kallt, men tydligen så ska man få uppleva den hårdaste vintern Kanada haft på 100 år. Ja, ska vi göra det ordentligt, eller vad säger ni? Det var en jättecoolt. Det var jättekul att komma till skolan. Han som håller i psykologin var supercool, jätterolig, och jag tror att den här kursen kommer vara superbra. Jättesvår, men så himla lärorik bra. När det kommer till genuskursen så är jag inte lika säker, men jag tar 5 kurser så jag får hoppa av en efter ett tag vad jag vill. Genuskursen, då ska vi bland annat göra en YouTube-video. Och vi ska lämna in 4 uppsatser nu de här månaderna. Och gå på en sån här blues-event. Ja, det var lite sådär. Vi får se vad det blir av det hela. Sen har jag hoppat av en psykologikurs för att jag insåg att det kommer vara för tungt arbetsbörda med bägge 2. Så jag hoppar på en kurs som heter ondska och dess symboler. Jag tror inte mer jag ska lära mig saker men, som jag kan använda, men man vet eller?
Där bor jag. Och här är en sån här liten kolonilott typ. Det är så kallt. Oh! Böcker! Så man kan läsa i trädgården. Vad kul. Hej! Ni. Det var några stycken som frågade hur det gick med att gå ut och äta med grabbarna igår med tanke på att jag satt och väntade på dem. Men när jag väl kom iväg så var det jättekul. Jag åt pho, vilket är typ som ramen typ så. Så jag gick inte och la mig för typ 2 i natt. Så jag är rätt trött idag och jag har en uppgift att skriva så att det får jag gå på. Men alltså om killarna ska fortsätta vara så jäkla trevliga och roliga så kommer jag inte från skolan med gjort för att vi bara hänger hela tiden. Nästa vecka så ska vi gå, nästa helg ska vi gå iväg och äta sushi. Så ja, de tar väl hand om mig här. De är jätteroliga. Jag betyder runt kompisarna än så länge. Allt på finns. Jag är inte den som vill vara den, men jag tror att den här snubben levde mellan 1858 och 1918. Så hur kan han ha gett ut en bok 1964? Jag är inte helt med på den kopplingen, men bra gjort i sådana fall. Good dude. Saker som jag fått visa sig kom till gamla. Nummer 1. Jag är inte född till heltid som jag trodde från början. Jag sover dåligt överallt. Yay! Bra. Nummer 2. Mina händer hatar kylan precis lika mycket i Kanada som den gör hemma. Alltså jag sticker överallt just nu. Jag har så himla ont om händerna. Nummer 2. Man tänker att vardagen ser annorlunda ut när man blir till land. Nej. Precis samma skit överallt. Roligt sällskap dock, man får ta det. Yay, pucka. Hejdå. Ifall ni undrar så är det den här snubben. Där, understryket. Som grundade Illuminati 1772. Hur roligt inte det? Jag får lära mig om Illuminatis historia i skolan. Annorlunda land gissar jag, men det är kul. Jessica-grejen. Jag ligger för att ta en liten supplur. För jag ska plugga hela dagen och kurslitteratur gör mig trött. Så då somnar jag för det. Och här har de så här turer, guidade turer av lägenheten ibland. Och han som har det här, han är riktigt så här trölig för han bara går in ibland. Så att han är också öppnar när jag äter. Men han går inte in på rummen liksom, utan det är bara i vardagsrummet. Förutom i ena rumskompisens rum, för det är alltid öppet så han bara in där. Men nu har han tagit han lås. Och då bestämmer sig den här killen att han ska gå in i mitt rum. Så jag vaknar av att man bara knackar och säger någonting som jag inte riktigt förstår. Jag är trött, för jag är trött, fattar inte riktigt. Och så, men jag knackar på dörren i alla fall. Och så bara öppnar han. Så jag bara flyger upp ur sängen. Och så öppnar han och där har han en guidad tur med typ 7-8 pers som bara stirrar på mig. Jag bara, hej. Han bara, jag ville bara komma in på rummet. Gör du speciellt? Eller jag bara, ja, jag sov. Så jag bara hälsar på alla, bara, hej, hur är det med er? Varsågoda, kom in. Så sitter alla så här lite, tycker att det är lite pinsamt. Så
kvar där och sen så bara efter några minuter så stänger han dörren. Jag säger bara, himla tur att jag var klädd. Att han liksom någorlunda. Bara öppna dörren. Bara för att den är öppen. Jag har lärt mig läxa här. Lås alltid dörren när man ska sova. Killen har ingen respekt. Rumskompisarna, inga problem. Alla andra. Man lär sig. Så idag var en något rättsam dag för min bästa kompis här, Soyan. Jag bestämde sig för att åka hem till Korea. Så nu har jag ingen bästa tjejkompis här längre. Bara mina grabbar. Vilket är supertrevligt. De var väldigt trevliga. Vi liksom klickade direkt. Så det var supertrevligt. Men förhoppningsvis så ser jag henne igen när jag åker till Korea i september. Det är skönt. Hon gav mig lite present. Jag ska visa dem sen. Men ja. Så nu kommer grabbarna verkligen att sätta på mig snart här. För jag kommer mest skriva dem. Men jag köpte en kompis. Inte fyra här. Och så är det ibland. Hon får det bättre hemma sen. Hon tycker hon sitter här så får hon åka hem istället. Så vi ses i Korea. Avklarat midterm nummer 2 idag. Så nu sitter jag och pluggar för midtermen. Okej. Jag tror Snapchat är full. Jag sitter alla och pluggar för midterm nummer 3 nu. Och tydligen så är jag lite snurrig. Jag har precis vaknat men ändå. Jag tog den här förut. Ifall ni undrar hur det skulle vara att jag är full, jag tror att det är någonting sånt här. Kom så ut. Okej, jag tänkte bara dela med mig av min natt. För jag har inget annat än jag vill dela med er av musiken på den här. Men bra. Så ni får första inte svara på grund av att läsa 18 som har datat med att jag gör den helikopter. Har du? Jättegod. Vänder mig i alla fall om sängen så att det ligger i andra änden med huvudet för att då tänker jag att då hör jag inte att den går direkt i väggen och det funkar hyfsat. Vaknar, kanske 2 eller 3 timmar senare att jag har världens mardröm. Alltså verkligen. Jag var så rädd när jag vaknade. Så jag ville inte somna om igen. Jag drömde att jag var fången hos en maffiaboss typ. Och han hade som hobby att se mig blöda och skada mig. Så han skar upp mina handleder, min hals och min mage ett antal gånger och bara liksom tömde mig på blod. Det var liksom hans hobby. Så jag liksom bara försökte överleva, liksom ligga där och bara andas lugnt och inte försöka få blodet att liksom forsa ut och sen slät mig in i köket och försökte kasta ihop mig. Alltså det var så himla sjukt. Vad är det för fel av mitt huvud? Och så sen vid klockan 6 så kom ni plogbilen som vanligt då. Och den är så jäkla hög. Så kunde inte sova, vaknade mitt i natten, jätterädd. Och sen när jag väl har somnat igen så kommer plogbilen. Jag ska köpa öronproppar. Så det här blir lite jobbigt och imorgon har jag midterm. Så önskar mig lycka till. Om vi säger så här, jag börjar bli lite bättre på midterms.
Här har jag D. Sen nästa uppsats A minus. Och sen andra A. Yay! När jag pluggar så går det faktiskt. Coolt! Yay! Så är det. Jag tänker inte ta något mer än det minsta jag kommer ta är ett C från och med nu. Yay! Nu har jag skrivit klart Hat och vekhet som är min filosofiuppsats. Jag har gjort den ungefär 100 ord för lång, så jag måste skära ner på den. Men det är ett program för imorgon. Nu ska jag belöna mig själv genom att gå till Starbucks och köpa en varm choklad och sätta mig och läsa lite om Satan igen. För det är ju 2 sådana uppgifter i veckan. Kul! Men bara komma ifrån huset lite grann för jag har inte inte varit utanför dörren idag, så det är dags. Yay! Alltså jag måste bara säga att jag älskar den här kursen. Det här var min nyaste midterm-uppdatering. Yay! Och sen bara så här. Yay! Tydligen är jag bra på ondska. Om ni undrade så är jag jättebra på det. Synd att det inte var psykologi eller någonting annat jag kunde användning för, men man får ta det man får. Okej, vi kör utan filter idag. Så här såg jag ut mina sista typ 24 timmar i 20-årsåldern. Memorera. Jag börjar få lite lätt panik just nu. Jag är väldigt kluven mellan att göra något så här riktigt galet och tänka logiskt. Alltså, det är bara en ålder, det spelar ingen roll. En del av mig vill bara göra något svingalet. Så jag vet inte vad bara. Någon som har något förslag. Jag skulle typ kunna röka gräs. Nej, man bara vad ska jag ska inte göra det. Eller? Nej, jag låter bli. Men seriöst, det är snart 24 timmar kvar. Sen är jag gammal. För er där hemma så är det snart alla hjärtans dag, så grattis i förskott eller whatever. Hjälp mig, skicka hjälp. Okej, så nu är det på riktigt. Nu är jag 30, för nu är klockan 18 minuter över 6. Jag är född 17 minuter över 6, enligt pappa. Vad gör jag då? Nu är jag faktiskt 30. Jag pluggar filosofi, som är typ mitt hatämne här, men ändå. Och äter en Twix. Livet leker. Shit. Det hände faktiskt. Trodde inte det, men okej. Nu är jag 30. Grattis till mig. 30 år till. Eller något. Yay. Birthday. Wow. 30-årsåldern. Födelsedagsbarnet. Yay. Här kommer typ ett litet tal. Så vill inte höra mig tjata om hur gammal jag är, så bara tryck vidare. Men jag kom till en liten insikt i natt. Jag har gått och tyckt att det är ganska jobbigt att fylla 30. För att jag inte längre kommer vara i 20-årsåldern. Och sen så bara tänkte jag på varför är det så? För om vi ska vara lite så här hårdragna, så 20-årsåldern var inget bra decennium för mig. Det var mycket hemska grejer som hände då. Speciellt i början. Och mycket som har typ 10-årsjubileum i år. Wow. Men sen så hade jag och Per ett par väldigt bra år ihop, vilket var väldigt kul. Vi reste mycket och hade väldigt kul. Men sen så visade det sig att han också kunde bete sig jäkligt svinigt, vilket gjorde att det blev väldigt jobbigt igen. Började om helt och hållet, vilket var nu är efterhand skitkul, men just då var det inte jätteroligt. Senaste året har jag haft riktigt kul. Och nu, jag är ju bara med här. Jag ser en parkering, men ändå. Så vad fasiken, 20-årsåldern var ju bara skithörlig.
Jag tycker det är dags att jag gör 30-årsåldern mycket, mycket roligare istället. Herregud, varför ska vi sörja sånt gammalt tråkigt? Så kör vi 30. Favoritoutfiten på med trasiga jeans och allt. Det är faktiskt 5 plusgrader ute idag så att jag kan ha det. Ta det lugnt, mamma. Jag har kläder på mig hela år. Och så ska jag bara ha jäkligt kul idag. Och i framtiden också. Förhoppningsvis. Så nu kör vi. 30-årsåldern. 30 ska bli dess bästa decennium någonsin. Och jag ska ha så jäkla kul. Jag ska resa massor. Jag ska lära mig mycket nya saker. Och förhoppningsvis kanske få lite pengar i slutändan. Yay! 30! Birthday! Yay! Snygg stil, pappa. Ligg still. Nej, snygg stil. Vi har hamnat i någons lägenhet. Jag snapchattar nu. Wee! Alltså det luktar verkligen konstigt här. Ja, det var Men det är kul. farligt här. Det var toa också. Ja, men jag är i närheten av toan nu. Det är februari och jag är ute utan jacka och med trasiga jeans. Yay! Wow, vår! Det ska bli vinter igen på torsdag, men ändå. Kul! Yay! Jag tror att det är en drive-thru bankomat. Så coolt. Alltså, jag lämnade in en filosofiuppsats som jag var helt säker på att jag skulle få ett F på. Jag sa till och med till folk här att om jag får mer än ett D på den här så kommer jag tvivla på den här skolan. Och jag fick seriöst ett A på den här. Och har minus. Folk kommer typ att jag tror att jag typ ligger med läraren och typ den här är jättedålig. Vad fasiken? Jag måste ha fått fel betyg. Jättekonstigt. Annars så tror inte jag att jag behöver plugga för prov i alla fall. Istället för att plugga. Okej, nu ska vi få höra någonting. Jag har upptäckt ett problem som jag har som student. Som jag inte tror att de flesta studenter har, men jag är en av dem i alla fall. På vårt bibliotek så är det så att ju högre upp man sitter, desto fler våningar upp man sitter, desto tystare ska man vara. Det är 7 våningar. Så våning 7 och 6 är knäpptyst. Och jag kommer fram till att jag kan inte vara där. Jag måste hålla mig runt nivå 3. Becka, om du tittar på det här, du tänker säkert, ja det är klart som du håller på med dina grejer. Men faktiskt en viss anledning här. Jag har ärvt mammas mage. Som när den vill någonting, vilket är när den precis fått mat, när den vill ha mat och all tid däremellan, bestämmer sig för att låta som en ledsen hund och bara vilket är jättekul i en helt tyst sal där alla hör precis allting.
Så tack mamma. Jättekul. Nivå 3 är det för mig och jag tycker det är jobbigt nog. Men ja, man lär sig. Nu börjar den igen här också. Jag tror att jag ska... Jag vet inte riktigt. För att den gnäller ju hela jäkla tiden. Ibland när man pluggar så får man komma på lite grejer som gör det lite roligare och lite lättare att komma ihåg. Så den här gången så har jag fixat med det här. Nu ska vi se. Jag pratar om sömnsvårigheter. Så här har vi insomnia. Sleepwalking. Night terrors. Nightmare disorder. Hjälp! Sleep apnea. Det är när man inte kan andas under sömn ifall det inte är sträv. Man får såna här attacker när man inte andas. Och narkolepsi. Alltså ibland tycker jag faktiskt att jag är för himla rolig. Det är synd att ingen annan gör det, men ändå. Yay, plugga på! Lite lätt otippat idag. Det är bara bräker vi. Hej snön, vart har ni varit? Jag filmar det gör jag. Jelena utforskar kanadensisk matbutik. Hej! Nu har jag klarat av ännu en midterm. Känns bra. Minst ett C, kanske ett A förhoppningsvis. Nu ska jag se ifall jag kan på 3 timmar läsa 12 sidor, skriva en sida och hinna få in mig lite mat. Det kan gå, jag vet inte. Midterm igen, midterm 2. A+. Yay! Vilket innebär att den här kursen har jag redan klarat innan finals. Wow! Måste bara klara de andra då. Men det ser rätt bra. Wow, wow, wow! Yay! Gratis konsert, gissar jag.
Okej, en liten historia nu innan jag går och lägger mig. Idag så var jag själv lite klumpig och lite frånvarande. Inte helt medveten om min omgivning. Braiska. Så jag var på The Night Market med mina koreanska / kinesiska / Thailand. Nej. Vänner från Thailand. Nej. Taiwan. Vad svårt det var. Och vi stod i kö för att köpa biljetter så man skulle kunna köpa mat. Och det skulle ha biljetter för mat. Och en kille går förbi. Och jag har tagit av mig min ryggsäck för att jag rädda på min plånbok. Och bestämmer mig för att slänga upp den på axeln. Och killen som går förbi precis då. Vilket innebär att han får den rakt på sig. Och all mat och dryck han har i händerna spiller ut över hela golvet. Så nu är det alltså mat och dryck över hela golvet. Och jag står där och bara förlåt. Jag lovar, jag bad om ursäkt 100 gånger. Jag sa direkt att jag skulle betala all mat och allting för honom. Och att jag skulle städa upp det. Men det här var typ världens snällaste kille. Som du var. Så han ville inte ha några pengar. Han sa typ att bara, den här drinken, köp inte den. För den var ingen god. Och så sen så hjälpte han mig att städa upp det. Och så var det ingenting med det. Men alltså jag skämdes väl på att dö. Det var så pinsamt. Jag är så jäkla klumpig. Stackars kille. Tur att det var typ världens snällaste. Men ja, det lyckades jag med idag. Ibland är jag en sån stjärna så jag förvånar mig själv. Spenderade morgonen med att söka jobb på kurser. Så nu har jag hela juli för bokade jobb. Yay! Bara maj, juni, augusti kvar. Ja, man får göra vad man kan. Jag får någonting att göra när jag kommer hem. Jag vill inte åka hem. Familjen Anka är ute och går. Jag tror jag håller mig på den här sidan. Okej, ni går där. Då går jag där. Tjena, hallå. Måste? Trevligt. Agree that I will comply with the emergency safety guidelines and sexual harassment education that Eva Women's University provides. They do not mess around. I like it though. Hej, vad är du för något? Hej! Du njuter också av solen. Vad är du för något? Du är jättefin, men vad är du för något? Kan man säga mig vad det här är för något? Han tycker inte om mig i alla fall, jag ska gå, men... Hej då! Du är så söt! Eller hur? Så söt! Another little dude. Hej! Ja, bye! Oh, you did it? Ah.
I've been here for like 2 seconds and I already got myself some fries. Yay! Oh, you want to try? Home alone. Yay! Which means nothing really. I'm going to bed. Alltså, hur coolt är filtret? I have a tail! Ah, happy! I want a tail. Okej, så våran tvättmaskin i den här byggnaden tar inte emot några mynt som är före 2012. Jag vet, det är dumt. Så nu har jag gått och växlat till mig $50 i mynt. Och de här är alla jag kan använda. De kan använda. De kan inte använda. Använda. Inte använda. Det innebär att jag måste gå runt med alla de här i min plånbok. Ja. Vi kan i alla fall tvätta lite grann. Yay. Ida använder vattnet att när jag går in på banken och berättar att min maskin inte tar
bort annat ställning före 2012. Så säger hon på banken, oj, vad ska jag göra det? Det är kanske det jag behöver din hjälp med. Ja, och det vill inte hjälpa mig i alla fall. Det tyckte bara var en väldigt rolig fråga. Jag tror att det här bara för skojs skull eller vad? Jag tror att vi har för relation i det här. Nej, det är inte den relationen, det kan jag fatta. Glad påskfesten snart. Över. Fuck Seymour. Tack Sofia för pussen. Alltså jag verkligen älskar mitt lag. Alltså liksom forever and ever in my heart. Men alltså när Öhman blir intervjuad och han säger jag tycker inte vi får koll på vårt powerplay-spel. Jag kan inte hjälpa att börja skratta alltså. När har liksom någonsin haft koll på sitt powerplay-spel? Inte under min livstid i alla fall. Ja, jag vet inte vad roar sig själv mamma. Jag är helt ensam idag. The guys will be back Sunday, I think. So, bara jag. Nej, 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 nej. Damn! Not happy right now. Jäkla Mora alltså! Fy fasiken! Vi hade pressen också. Tänkte få med flaggan, men det går sådär. Yay! Wow! Påskafton är snart on. Jag vet att jag säger det här ofta, men fy jäkla fasiken för Mora alltså. Jag vet, vi borde spela bättre, men hit. Vem är den andra kommentatorn? Inte den vanliga, han som har skrivit, han som är bra, utan den andra. Jag gillar inte honom, jag gillar inte honom alls. Jag kommer inte ens till honom och snacka skit, han som är, så han ska inte ha honom och snacka skit om mig. Jag är lite upprörd just nu. Det kommer gå rätt så snart. Jag är lite upprörd just nu. Chilla. För många på isen. I powerplay. Ja, tack. Tack. Typ 6 minuter kvar. Ett mål till då. Kom igen Leksand. Kom igen. Nu gäller det. Kämpa, Leksand. Jag vaknade precis och min spontana känsla är vad fasiken hände i natt? Okej. Det här var inte beredd på, men visst. Det är bara att ösa ner. Yay.
säger att jag ska slå den, men det kändes lite jobbigt. Let's see. Coolt. I am happy with this. Jag hade fel. För några dagar sedan så kryllade med folk in hela dagarna. Och nu så är det finals. Då har jag hela stället för mig själv. När man ska lära sig att stava till imorgon för att det inte bara är multiple choice. Förhoppningsvis har vi lärt oss någonting. Andra finals done. Och det är just nu 14 grader ute. Solen skiner. Och jag tänker ta en lång promenad. Yay! Stand off, squirrel 1, squirrel 2. Whoa, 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 whoa. Okay, you're so much like cats, you know that, right? Is this a race thing? Okay, bye. Ja, kan man säga. Hej! Jag har äntligen börjat spela Pokémon igen, men det där är ingen Pokémon. Tjena snubben! Hur är läget? Jag ville inget ont, jag lovar. Hej! Du kan vara lugn. Dagens naturupplevelse med Jessica. Först lite ekorrar, eller det är fortfarande några där borta. Och sen en gång här. Jag lovar, jag ska inte göra någonting. Nej, förlåt. Jag håller med här, jag lovar. Titta, det är fint att dekorera på allting med den där röda saken. Ja, skönt. Varsågod. Ja, förlåt. Nej, det är bara en konstig svensk tjej. Okej. You do you. Mörkt ute. Kör mörk musikal. Vad fint! Var det någon som sa april eller? Come to Canada, they said. It will be fun, they said. It's a freaking snowstorm in April. Look at the roads. I am not happy with this. Ow! Ow! Jag tror att det blåser bort snart faktiskt. Welcome to April in Canada. We're ready. Warm! Oh, så bra kallt.
Du skojar med mig, va? Det är typ mer vatten på vägen här än vad det är på Vänern. High school. Ni andra har varmt och typ 20 grader. Jag har snö. Ja! Seriöst, jag börjar faktiskt bli lite orolig för mina filosofiprofessorer, för nu fick jag A på den nyaste uppsatsen också. Alltså, den sög. Den verkligen sög. Varför A? Hur? Hur gör jag och hur gör jag likadant hemma? Någon ska berätta för mig. Jag vet ju, jag hade älskat om du gjorde en sista i Karlstad. Damn it. Freaking finally. Äntligen går. Jag tog bara lite tid. Ja, snödrivorna smälter snart, tror jag. Imorgon 17 grader. Yay, vi kommer i kapp. Yay. Villig mesika igen. Ekorre mot kanin. Tjena Nivisen. Hej. Ser ni honom ens? Jag kanske inte ser honom. Tja Nivisen. Hur är läget? Hej. Hej. Ska du komma hit? Oj, förlåt. Vad fin du är. Vart är du på väg, tro? Bara käka lite lunch. Eller middag är det väl nu kanske. Jag ska någonting att ge dig, men jag tror inte att du gillar melonkarameller. Men vart ska du med den där? Vet du ens själv eller? För du verkar bo trädet längre bort. Du har försökt äta på den där hur länge som helst nu. Jag är inte säker på att den är bra för dig. Säg. Precis. Okej, vi grävde ner den förra, så tar vi den här platta saken som jag inte tror är någonting för dig att äta. Ska vi göra ner den också? Annars eller? Du är så konstig. Nu börjar det packandet och hejdåandet. Så nu ska jag gå till Walmart och försöka lämna tillbaka ett täcke som jag har använt i 4 månader. Utan kvitto. Och se hur det går. Sen är det lite andra saker som jag faktiskt inte har använt men inte har kvitto på heller. Walmart är inte så trevlig organisation så jag tänker att jag kan göra det här med något samarbete. I alla fall försöka, för det här är väldigt mot vad jag brukar göra. Vi får se vad som händer. Yay!
Nu är jag helt ensam igen. Alla har stuckit från mig. Jag tror att jag har er två. Ni stannar i alla fall, va? Betyget på min senaste final är nu uppe. Nu saknar jag bara ett betyg, vilket är skönt, men... minus! Yay! Det är rätt bra när man bara pluggade i typ en halv dag för det. Bara massa förutom den där, men den gills inte, för jag förstod inte det. Jag förstod inte översättningen. Den gills ändå inte för den är droppad. Så det är bara den här kursen. Yay! Kul! Något jag kommer alltid ångra att jag inte besökte. Växthuset på Waterloo University. Bubbla. Deras campus är mycket finare än vårt, men berätta inte Peter, det sa jag. Today is my last day in Waterloo. Så jag försöker att gå runt och bara njuta av det så mycket jag kan. Idag är jag på Waterloo University campus. Det är väldigt, väldigt fint här och det finns väldigt mycket Pokémon. Gotta catch them all. Men today's goal or today's mission is not to cry in public. It's gonna be so. But yeah, what you gonna do? Det där, kompisar. Eller kompisar. Jag hatar Kanada, men då. Kanske kommer bli nostalgiskt när jag kommer hem och ser dem, men inte här. Don't make me leave, please. Nu har jag fått alla final resultsen och 3 slutgiltiga betyg. Final exam C+. Yay! Jag sa ju från och med första midtermen att jag inte skulle acceptera något annat mindre än en C. Och det gjorde jag inte. Yay! Så fick jag även en sån här personligt meddelande från min lärare. Congratulations Jessica Marie, earning a A- in an intro FEL course is amazing. I hope that you will consider taking more philosophy courses during your time at Laurier. Have a great summer. Well, my time at Laurier is over and philosophy is not my thing, but thank you very much, professor. Woho! Bara ett betyg jag väntar på nu. Ett enda betyg, och det är det jag bryr mig mest om. Nej, psykologin. Hoppas det kommer snart. Fråga mig inte hur jag gjorde det, men det gick. Det är mer platsbrist än vikt som är ett problem, men det gick. Yay! Måste bara köpa någonting som jag kan ha som personligt föremål med tanke på att jag får offra min väska. Sakerna som inte får välja med, min affisch, vilket jag tycker är väldigt synd, för jag hade fått både Thomas och Peter att rita på den, men det får jag inte åka med. Och samma med väskan. Look at that view. Yay! Det här stället är helt jäkla otroligt. Jag ska visa er hur det ut också. Där. Så här ser det ut. Kök alls för mig själv, helt fasta. Lite soffa och så sen den här utsikten. Vi får nästan gå ut och titta på det här. Jag vet att jag äter frukost de kommande dagarna i alla fall. Okej, det är lite högt här då, men ändå. CN Tower. Och där kan jag äta frukost, för det är vårt sovrum. Unfreaking believable. Och jag är rädd för höjder, så jag ska gå in. Men det, alltså allting här är så himla perfekt för mig. Jag fick plats med allting. Väskor och allt. Och så sen miljontvål.
It's like it was made for me. What can I say? This is my world now. CN Tower. Pasta. QI. Värre kan man ha det. Blåser massor, men nu blir man till en. Yay! Jag är typ superrädd för höjder, men jag kan inte låta bli att sitta här ute på 19:e våningen när det är sånt här väder ute. Yay! When Peterhead hits the jackpot, we're gonna get to 500, we're gonna be here for a while. Frukost på balkongen idag. Yay! Jag höll nästan inte på kanten. Yay! Äter på Jamie's Italian and then Forever 21. Sunset and we're going to the Cheesecake Factory. Yay! Det är just nu 23 grader varmt. Så det är sommar. Yay! Och vi ska ut och leka lite i parkerna. Bara ta lite lugnt. Yay! Fun! Sista balkongfrukosten. Jag kommer sakna i Toronto. Det ser inte riktigt ut från mammas fönster, men vi får jobba på det. Hej då Toronto. 2 väskor på precis 20 kilo. Check. Nu ska vi bara se om allt det här går in där. Så är det klart. Yay.